22.15 så öppnar en skytt eld från 32 våningen på hotellet Mandalay Bay ner mot publiken under en pågående countrymusikfestival. Bara minuter senare, 22.20, så får polisen flera larm från det här området. Det går några timmar. Klockan 3:30 på natten lokal tid så identifierar man gärningsmannen. Det är 64-årig Stephen Craig Paddock som hittas död med minst 10 olika vapen på ett hotellrum. Läget just nu, polisen bekräftar 59 döda och 527 skadade. Och så här sa USA:s president Donald Trump igår eftermiddag svensk tid. Melania and I are praying for every American who has been hurt, wounded or lost, the ones they love so dearly in this terrible, terrible attack. We pray for the entire nation to find unity and peace. And we pray for the day when evil is banished and the innocent are safe from hatred and from fear. May God bless the souls of the lives that are lost. Konstaterar bara kort att familjen Trump ber för nationen och för dem som dödades. Vi har med oss Rolf Porseryd på plats i Las Vegas. Reaktionerna på Donald Trumps tal, Rolf, hur har de varit? Man kan väl säga att det var ett återhållsamt tal, tycker många. Möjligen säger en del att det var mycket med Gud som man inte brukar höra från Donald Trump. Men det var också regisserat, det var manusbundet, vilket gjorde att det var, många uppfattade det som ett ganska bra tal. Men han sa ju ingenting om bakomliggande orsaker, om vapenlagar och annat. Och vi vet att president Donald Trump går hand i hand med vapenlobben och NRA. Men när du ändå är inne på ämnet, Rolf, hur går diskussionerna om just vapenlagarna? Ja, som vanligt så är det demokrater som ställer krav på att få nya skärpta vapenlagar, att man ska kontrollera vilka som får vapenlagar. Men det är en vapenkultur i det här landet som vi inte alls känner igen i Europa och i Sverige, så det är oerhört svårt att ändra på Second Amendment, alltså att alla i USA har rätt att bära vapen, och det driver presidenten på, och den oerhört starka vapenlobben tror jag kommer se till att vapenlagarna inte på något vis kommer att förändras, trots att vi nu har fått den värsta massskjutningen i USAs historia. Rolf, har du hört någonting mer om den misstänkte gärningsmannen, som till exempel vilka motiv han kan tänkas ha haft? Det är ju den stora frågan till det. Vem är han egentligen? Han har inget kriminellt förflutet, han har gått om pengar. Men plötsligt så har han över 40 vapen. Ingen känner till hur det här har gått till. Och det här är en gåta, men det är ju huvudspåret för polisen nu. Att se till att hitta rätt hur det här kunde gå som det här gick. Tack för nu, Rolf. Vi fortsätter att lyssna till dig i hel och halv i våra nyhetssändningar.